som gick eller vad var det som hände? Sen ska han byta den bara. Han byter gitarr. Tror han. När strängarna går av då byter man gitarr. Letar efter en ny gitarr. Kan vi få lite bilder när man byter gitarrsträng? Ska du inte titta? Kan du hålla i den här? Vad händer nu? Vad händer? Oj, här kommer en ny gitarr. Titta! En ny gitarr och Europe kör en låt till. Han stämmer. Och vad sånt där är jobbigt.